Sjölins, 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 Sjölins. Fika hos Sjölins, det är gott. En bulle, en kaka, en kaka, en liten kaka. Nej, en stor! Fika hos Sjölins, det är gott. En bulle på McDonalds kostar 100. En bulle på Sjölins kostar 500. 500. Men det är gott! Vi har kaffe. Vad har vi mer, Bert? Vi har saft. Vad har vi mer, Bert? Vi har mjölk. Så kom till Sjölins och ta dig en fika